Hösten är här och nu drar veteranplöjningarna igång. Men varför ska vi plöja? Överumsbruk hade svaret på frågan i sin kursbok Plöjarskolan från 1966. I en studiecirkel på 6 delar kunde den intresserade ta del av den svenska plöjningsexpertisens hela vetande. Överum var landets äldsta och största plogtillverkare och såg sitt ansvar för att sprida kunskapen. Man var tidigt ute med att prova ut Fergusons nya traktor med hydraullyft, vilket gav dem ett språng mot den hydraulburna plogen. I början av 50-talet fick traktorer med hydraulisk lyft en god marknad i Sverige och Överumsbruk stod klara att leverera. Mer än 100 000 plogar med sesamsystemet med den individuella senetlösningen hade sålts fram till omkring 1960. 1959 hade genomsnittsplogen 2 skär och 1966 hade plogen närmare 3. Men utvecklingen fortsatte. Traktorerna fick en allt högre dragkrokseffekt och plogarna kunde få fler och fler skär. Överums plöjarskola tog upp 5 olika uppgifter för plogen. Luckring, brytning och sönderdelning. Vändning och ogräsbekämpning. Blandning och markytans utformning. Även idag är plöjning viktigt och vi har frågat en som tävlat i SM i plöjning, Peter Borring, om plogen har någon framtid i svensk lantbruk. Fäller man upp en facktidskrift kan man ju tro att det är bara några få lantbrukare som plöjer. Men fakta är att omkring 85% av all areal fortfarande plöjs. Efter toppen i spannmålspriserna 2007-08 blev det ett återuppvaknande för plogen. Plogar och harvar började säljas mer för att plogen är en form av försäkring. Och blöta år kan en plog vara ett tacksamt verktyg att ta till om det inte går att göra ett bra bruk med kultivatorn. I den ekologiska produktionen är plogen stommen och verktyget för att skära av rotogräs och vända ned växtrester. Vi har så mycket vallodling i Sverige och då är plogen ett bra sätt att vända ned vallsvålen. Plogen har definitivt en framtid och skulle vi få ett förbud mot användning av glyfosat, då skulle vi få ett enormt uppsving och behov av att använda plogen klokt. Med det sagt så har den intresserade, som vill veta hur plöjningen kan ske på bästa möjliga sätt, 152 sidor av kursen Plöjarskolan att plöja igenom. Vi önskar er lycka till! Och har du tips på en kul veteranplöjning, hör då gärna av dig till oss. Traktor@gmail.com är adressen.